Men nu grabbar, nu kör vi lite CS innan lektionen börjar. Jag har Dalmug, Pontus och Filip. Awesome! Åh oh man, inte Filip, inte igen, alltid jag. Oh. Grabbar, jag fixar server. Okej, kan ni stänga ner skärmarna nu här så ska vi gå igenom de här namnen. Som ni kommer ihåg så är det här namn på konstnärer. Och är det någon... Kan ni stänga ner skärmarna nu och skärpa er? Okej, man ska gå på toaletten. Counter-terrorists win!
Hon sa honom.